är vi på väg. Nu är vi på väg till Helsingborg faktiskt. Och detta för att det är ju extra mysigt att åka iväg lite så här. Det är så här lagom små moln som man brukar teckna på himlen. Och solen kommer ibland och sådär. Så det känns väldigt mysigt att åka iväg. Och vi ska åka till Helsingborgs auktionsfirma. För jag håller på lite med antikviteter som ni vet och inredning och så. Och då tänkte jag att jag skulle, ja så har jag ropat in faktiskt en rokokobyrå. Jag älskar ju rokoko barock och chabachik, det vet jag också. Så att då blev det den här resan nu att åka hämta. Och det är inte så långt från oss till Helsingborg. Man säger, där vi bor så har vi ungefär 7 mil till havet, till Östersjön heter det va? Till Karlshamn. Till Karlshamn, ja. Och där går ju att bada om man vill, men det är inte så ofta vi åker dit. Men i varje fall, väldigt nära havet. Och sen dessutom har vi ju väldigt nära till sjön. Vi har ju Åsnen som vi har jättenära. Det kan väl vara ja, 1,5 kilometer någonting. Jag vet, jag red ner med min häst där och vi plaskar i vattnet med henne. Det var jättemysigt. Och Malin med sin. Så att vi bor väldigt nära sjön. Vi har faktiskt sjöutsikt också. För det ligger en liten sjö som heter Spjällsjön. Men den är nästan igenväxt tyvärr, så att tråkigt men sant. Kanske någon gång att kommunen bestämmer sig för att rusta upp den sjön. Det hade ju varit väldigt kul tycker jag i alla fall. Så att nu så kör vi och lyssnar. Hon är bak där, ja det syns inte så mycket, hon sover som en stock. Hon somnar direkt vet du, oj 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 vad mysigt det var i bilen vet du, oj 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 så mysigt. Ja, ja så att nu ska vi ner dit till den auktionsfirman och jag har köpt också en servis som är rosa med guldkant. Ja, ni vet ju, jag är ju galen. Jag är ju inte som de andra influenserna som köper Matteus porslin och stengods och lite sådär. Nej, jag tycker det är jättefint också. Jag skulle tänka mig att ha Matteus spets till exempel, de är jättefin. Men nu kör jag ju mer gammeldax med gamla rosor på och jag har en som är jättevacker med så här softare rosor på som är Gustavsberg och så. Sen har jag ju Växjö porslinet och Växjö guld och lite sånt där, men nu köpte jag engelskt för jag gillar engelskt porslin också. Och speciellt tekoppar och kaffekoppar engelskt, det är något jag samlar på. Och nu hittade jag en jättefin servis som är rosa med guldkant. Och det har jag letat efter faktiskt länge med just en rund bullig form, för det är det ska vara också. Så att det här är ju sådana saker som är viktigt i livet, att förgylla sig lite. Att bara det att ha ett mysigt, härligt porslin till när man ska duka lite frukost eller sådär. Så att man liksom, ja, man känner att man kan njuta av det vardagliga, för det är ju ändå det som vi har mest. Och då, som vi använder ju våra guldbestick till mat nu och vi använder silverbestick ibland också utan att det är så att vi har gäster eller så. Och kristallglas, för det ska ju användas också, det är ju det som är så mysigt. Så att det här är ju min passion i livet också, jag har ju många passioner och det är jag stolt över att jag har, för det gör livet mycket roligare. Så nu har vi 5 mil kvar till Helsingborg och om vi kan och det finns möjlighet så ska vi åka ner till havet också och se lite hur det ser ut där. Vi ses snart igen. Hallå, hallå igen. Nu är vi i Helsingborg. Där bakom är havet där jag filmar och nu ska vi gå till auktionskammaren. Och nu får vi se så inte kommer några bilar här bara. Där är lilla auktionskammaren. Så himla mysigt. Där ska vi gå in nu och kolla vad det är vi har vunnit för någonting. Se snart igen. Kolla den fågelburen. Och hade jag haft kanariefåglar. Den var såld. Vilken fågelbur. Jag dör. Oh, så fina saker. Fina små popparna jag köpt. Där ska vi ändå mitt attanskrift. Jag är inte så godligt åt mig. Här är min fina bil jag har köpt. Titta vad fin. Oh, vad gillar den där bullar ut sådär. Kolla vad fin den är. Moj, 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 moj. Sådär. Och så kan man ha saker här i. Ja, oh, just det. Den står på hjul nu. Det går inte bra i den. Den är ju så mysig. Jättesöt alltså.
och den kommer passa väldigt bra där jag ska ställa den. Nu är vi alltså i Helsingborg och Lyster, hon har så mycket att nosa på. Ja, du vet, hon har ju nosat så mycket så det är bara inte klokt alltså. Det är så spännande allting. Oj, nu vill hon gå iväg igen, ja. Så nu så ska vi ta och gå lite här på piren. Och sen så ska vi ta någonting att äta, tänkte vi. Men nu har vi lastat det här som vi skulle köpa. Nu dricker jag vatten. Nu är det gott, jag vet vilka flaska. Jag kan äta på gaffel och jag kan dricka vatten i flaska. Så att jag är en väldigt speciell hund. Ja, jag har inte tid att dricka egentligen. Någon som svetsar här också. Det är så mycket att titta på, hörni. Nej, nu ska jag åka till Danmark. Nej, vi ska inte åka till Danmark. Jo, jag har varit till Danmark. Jag har pass. Jag har alla sprutor och allting kan åka till Danmark. Jag kan faktiskt det. Det är våra kompisars lustjakt. Och vi funderar på om vi ska åka med dem nu. De har pratat om det. Så vi ska bara hitta en parkering här så ska vi ta och hoppa på. För att Lyster har ju nu pass och så. Så då tänkte vi att vi kör på att åka med dem en sväng ut på vattnet. För det kan ju vara rätt mysigt. Så att ja, nu ska vi bara hitta en parkering så ska vi hänga med där. Kolla här. Precis bredvid auktionsfirman så ligger det affären Sjätte sinnet. Här måste jag ju gå in. Åh, det doftar här. Det doftar redan. Innan man kommer in så doftar det rökelser och nya grejer. Kolla, åh, fina grejer. Här ska vi titta lite på grejer. Lyster, vad gör du? Jag kollar in Helsingborg, Matte. Det var väldigt spännande. Så var det en vovve i den butiken där också, i den salongen där. Och nu kör vi. Och jag tycker det här är så himla intressant alltså. Här är så mycket att titta på. Fina hus och det luktar gott och det är en massa kompisar och de pratar skånska. De pratar så här. Men jag tycker det är lite spännande för att jag är inte van vid den skånskan. Jag är lite van vid småländska och skånska. Det var i och för sig min matte var ju, min förra matte, min uppfödare var ju skåning så lite skånska kan jag. Men jag tycker det är väldigt mysigt i Helsingborg. Matte, kan inte vi flytta hit istället? Titta, åh, mysigt. Åh, så mysigt. Och där borta havet. Så mysigt, Matte. Där borta havet. Kan vi inte gå dit igen? Det var så mysigt där. Jag fick kissa på gräset där. Och så har en hund bajsat där och de har inte tagit upp det. Nej, det är för jävligt. Nu är vi vid havet, Lyster. Här är vi vid Rå. Och det är så vackert och fint. Och vi ska käka pizza på stranden. Jag har köpt en grönsaks... Ja, nu, ja, ni ser. Så. Grönsaker och kyckling. Janna köper då. En fino. Va? Vad sa du? En fino. Ja, men det, vad är det på den? Det blir räkor då. Ja, ja. Och så ska Lyster få smaka förstås. Och så har vi lite Red Bull med matsmak med oss. Och så äter vi på stranden med plasthandskar. Så slipper vi bli skitiga om händerna. Man får ju tänka efter före. Men den här utsikten är ju rätt mysig att sitta och titta på när man ska äta, måste jag säga. Det är ju inte helt fel. Och nu blir det pizza på stranden! Vi är vid havet, Rå är vi vid och det är så fint. Det är lite buligt med solen kommer emellan. Och det är varmt och gott och vi ska käka pizza här nu. Och Lyster får smaka också. Ska du ha någon pizza, Lyster? Åh, kanske lite. Åh, smakar satt i halsen där nu. Ja, och så äter vi med plasthandskar. Kolla vad smart. Då slipper du bli skiten när du äter så här. När du bara liksom spontant käkar. Kolla vad mysigt. Mumma, mumma, Sverige är fantastiskt. Nu sitter jag i bilen här och jag köpte dem här på Sjätte sinnet i Helsingborg. Och så drog jag två kort och då fick jag upp åsnan och duvor. Och på åsnan så står det inte att jag är en åsna som tur är. Det står det att jag ska hålla mitt hjärta öppet vad som än händer. Och det gör jag. Och sen fick jag andra kortet var duvor. Och det är att sprid meddelande om att hålla peace and harmony. Att vara i fred och harmoni. Så det var ju väldigt gulliga kort jag fick på den här fina Diana Coopers Archangel Animals Oracle Cards. Så att det måste jag säga att det var väldigt fina kort. Jag är jätteglad för dem. De har jag inte. Så att om någon är intresserad av att veta vad ärkeänglarnas djur har att säga. Så
sommarerbjudande. 20 minuter för 298 kronor. Och då kan ni välja också vem ni vill prata med. Och ni bokar då. Och ni går in på hemsidan charlottasmedium.se och bokar. Så då kan ni på så sätt kunna få tag på oss. Så annars kan man ringa direkt linjen också förstås. Jag inloggar nästan hela tiden. Så här kan det se ut när jag sitter i bilen och spår. Och nu är vi på väg från Helsingborg där jag var på Sjätte sinnet. En jättefin butik med en underbar person som jobbade där. Så jag är jätteglad för. Det är något annat jag köpte också. Det var Crystal Wisdom. Och det är alltså en affirmationskort med kristaller. Och jag jobbar ju mycket med kristaller. Och jag ska berätta också vad jag köpte för en speciell kristall på den här Sjätte sinnet butiken. Och här är då kristaller. Så drar man ett kort så här. Och jag drog detta. Jag fick upp då balans och där står det, jag är balanserad, hel och fulländad. Och det är alltså den affirmationen jag har nu på väg när jag åker hem från Helsingborg. Så att de här stenkorten, vill jag på säga, runstenarna, nej men de här gillar jag faktiskt. Så att det kan jag rekommendera också. Hello, hello everyone. Nu så är jag hemma från Helsingborg. Och jag har bytt om lite och sätter mig här i mitt andrum som är väldigt speciellt. Detta rummet i gamla prästgården, det är alltså ett rum som var ett vilorum här inne. Och där så kunde, om de var upprörda eller ledsen eller så kunde de sätta sig här eller prata lite, fika lite kanske. Och sen samtidigt få lite själavård och samtidigt kunna vila. Så att prästen hade där, på den sidan hade han en säng och så kunde de få lite lugn och ro så att säga då. Och det var ju för att här kunde det vara sorgliga besked och det kunde vara sorgterapi. Prästerna gjorde ju väldigt mycket sånt förr och det gör de nu med. Men inte kanske lika mycket som på den tiden. Ja, det ska jag inte uttala mig om faktiskt. Helt ärligt ska jag inte göra det. Men jag tänkte faktiskt bli präst en gång. Så att jag har tänkt och att läsa det. Men nej, det har varit för mycket av det mediala. Så att därför så börjar jag nu. Och klangskål kan man sätta förresten. Det är en klangskål. Det är för att man ska kunna stilla sina sinnen lite. Nu är jag ju sån. Jag är ju ingen hokus pokus tant som håller på med massa konstigheter. Och liksom grejer på det viset. Utan jag är väldigt jordnära. Och jag håller mig till det här som jag tycker är viktigt med just att vara kärleksfull, ödmjuk och hjälpa andra. Det är ju det som är det viktigaste för mig. Men jag var ju på Sjätte sinnet i Helsingborg. En fin butik som jag tänkte jag skulle packa upp här samtidigt och visa här för er vad jag köpte för någonting. Och det här kan man ju undra vad det är. Men när man luktar på det förstår man vad det är för något. Och det är sån här... faktiskt en sån här husreningssalvia som man tänder på och så som man går runt med och önskar att alla som andar som inte har ro att de ska försöka ta sig ut i huset så man får lugn och ro. Och det köpte jag salvia för det använder jag vid husrensningar när någon behöver. Men nu har det varit lite dåligt med det. Jag har inte åkt ut på sånt för att det är ju faktiskt corona. Så att det är lite sådär att det får man vänta med kanske. Sen köpte jag min älsklings, vad heter det? Står det still i huvudet. Rökelse heter det. Det är myrra. Det luktar som indiska, ni vet. När man går in på indiska, då luktar det myrra. Och det luktar detta också. Och detta är ju det äldsta, den äldsta rökelsen. Nu är inte det äkta myrra. Utan det har jag faktiskt äkta myrra som man tänder eld på med kol. Och det är väldigt, väldigt speciellt kan jag säga. Så att, men jag har ju detta lite fuskmyra då som man kan tända på bara så där när man tycker att nu när jag säger att gjort fint, nu kan det dofta lite gott här. Så, och sen så köpte jag även, vi ska se här vad jag hittade på det här stället. Jag hittade många saker ska jag säga. Väldigt mycket och många saker som var roliga. Och... just det, jag köpte två små såna här också, husrensningssalvia. Det kan vara bra om man behöver vid något tillfälle. Så ska vi se vad det var mer för något. Jo, jag köpte de här även. Det är träbitar som doftar jättegott. Som också är husrensningsträbitar som man kan tända på och dofta gott. Och tar andarna
iväg. Man kan även hålla ett vanligt stearinljus. Så man behöver ju inte använda just salvia och så. Men det är huvudsaken att man kan det. Det är väl det som är det viktigaste. Nu köpte jag armband. Och armband är jag ju speciellt förtjust i. Det förstår ni ju, som ni ser. Jag har alltid massa armband. Och jag hittade Super 7 armband. Och jag är ju en fan av Super 7. Så att det är jag jätteglad för att jag hittade. Så de ska jag använda på mig. Jag har ju alltid en Super 7 där på min stora tumring, ni ser. Jag håller fram den lite där, ser ni. Det är min Super 7 stone jag har där. Så jag har alltid med mig Super 7 om jag behöver hila någon. Och om jag själv behöver hila mig själv. Eller ja, allmänt bara behöver lite hjälp. Eller någon annan behöver hjälp. Så funkar det också. Sen köpte jag kort. Och det är ju någonting som... Jag har ju väldigt många kort. Jag har ju hållit på 34 år. Så man samlar ju på sig. Och man tycker det är roligt också att förnya sig och sådär. Så jag köpte någonting som heter Crystal Wisdom. Jag vet inte om det blir bak och fram nu. Jag blir det. Kristallvisdom alltså. Som har med kristaller att göra. Som det står olika saker man kan dra. Som ett affirmationskort. Och här köpte jag även då ärkeänglarna som är för djur. Eftersom att jag jobbar som djurkommunikatör också. Så gjorde jag det. Så att den ska jag bekanta mig med denna kortleken. Och plugga in som man gör då när man får en ny förstås. Och det som man säger det vanligaste jag använder när jag spår någon. Det är ju Tots tarot. Det är de här tarotkorten som jag lägger ut. Och där finns det väldigt många kort som ni ser. Det är 78 kort i den kortleken. Och den använder jag mig mycket av. För detta är bara en karta över den som jag spår. Det är alltså inte så att det är en bibel som talar om exakt hur du ska göra. Utan här är det en karta på hur det ser ut. Och vilken väg du ska gå och vad som ser ut framåt. Och jag är så vän med min tarotkortlek så att... Innan jag lägger ut kortet så vet jag vad det är för något som kommer. Så det där tycker jag är jättemysko att det bara funkar ju. Men det gör det. Och jag ska visa er mina äldsta tarotkort. De är gamla. De är så stora. Om ni jämför här med den nya som ser ut så. Så ser ni att det är väldigt stor skillnad på... Eller nej, nu tappar jag dem. Titta här, så här ska jag visa. Så, nu ser ni att det är skillnad på dem. Jo, det är så att de här nya korten gillar jag egentligen inte. För de är för små tycker jag. Jag är inte van vid så små kort, som sagt. Och sen tycker jag de är för plastiga. Det är plast liksom. Men det här, det är ju nästan som man tror att de är gjorda av tyg. Men det är de inte. Och de är tuffsiga och tjocka och svåra att blanda om man inte kan. Och så är de slitna till attan. Ni ser där och slitna de är alltså. Och de här, alltså mina tarotkort tvättar jag ju en gång i veckan till och med sån här, med sprit och sånt för att det inte ska, man ska ha något äckligt på dem. De vilar här, mina gamla kort, de vilar i en jättesöt korg som jag har hittat som passar precis perfekt att ha dem i. Så här. Så där vilar de nu och jag använder de små nya ettriga kort, så ser de ut. Men det är ju faktiskt, alltså, man vänjer sig. Man gör det, man vänjer sig vid dem. Det är ingen fara, utan det är, man vänjer sig. Men, jag köpte någonting som är så speciellt som diamant. Nu ni. Nu måste vi ta på oss glajorna här. Ja, nu ska vi se här. Det är en herkimer diamant, ser ni? Titta vad vacker den är. Så vacker. Så jättevacker. Och den kan jag säga, den är ju en diamant som heter duga. Den är inte liten heller. Jag vet inte om det syns. Det håller så kanske för att den ska få fokus. Där kanske det får. Där är fokus, ser ni. Ser ni vad det glittrar i den där? Den är så vacker alltså. Så att den är ju en sån sten som jag tycker är så spännande. Den skimrar i regnbågens färger. Det ser ni här också. Den skimrar i regnbågens färger, ska den göra.
Den är klar inuti och sen är det en baksida här som visar på var den har suttit, på vilken sten den har suttit. Ska vi se, nu kommer nog, tror man kan få in en regnbåge till. Där tyckte jag såg en där. Det är unikt vacker sten detta. Den här herkimerdiamanten, den är gladast av alla stenar står det. Och ska användas med respekt. Och säg den sten jag använder utan respekt, det finns inte kan jag säga. Bra för att rena och lösa upp känslomässiga blockeringar. Och lösa upp sånt som man behöver bli av med. Jättebra. Den underlättar telepati och minnas drömmar, minnas tidiga liv och aktiverar ljuskroppen. Innehåller kraft, dynamik, energi och ljus. Och den tar bort stress och rensar bort föroreningar för en. Så den här är för alla chakran och den aktiverar och förstärker alla healingprocesser. Och jag healar ju jättemycket som ni vet. Jag healar ju med min magiska Super Seven Stone. Den har jag i den här vackra asken. Den här asken har min man köpt till mig. Och i den så ligger min oerhört vackra Super Seven Stone som ni ser. Jag ska ta ut den här, ska ni få se. Det här är en sten med 7 mineraler. Och det är en av de största i världen. Den är väldigt unik och speciell och den är fantastisk när man ska hila. Och då tänker jag så här att kombinerar jag de här två, då blir det special. Jag gillar ju kristallhealing, men det är inget humbug eller hum eller humflum. Jag gillar inte flumflum, utan jag gillar när det är äkta. Det ska vara äkta och fint, så det är precis det jag gör. Så nu så vill jag bara säga hej då från min vlogg. Och önskar att och hoppas att ni haft en trevlig stund med lite sån här spis av lite andlighet som jag har. Jag är ju ett glamourmedium. Jag älskar glamour, men jag är ett medium. Och det innebär att inget av det ena måste utesluta det andra. Så är ni intresserade av att spå er så finns jag. Är ni intresserade av att bli healare så finns jag. Googla på Super Seven Stones kan jag säga. Googla på den stenen. För den är unik i sitt slag. Och nu tillsammans med den här fina vackra kristallen som är en diamant. Så har jag ju redskap i varje fall. Det måste man ju ha. Så vi ses nästa vlogg. Ha det så gott nu. Hej då.